Skollagen säger att skolan ska främja alla barns och elevers utveckling och lärande. Det här är Peter. När han började förskoleklass kunde han bara några bokstäver, men med övning så lärde han sig allihop och han lärde sig läsa. I matten blev han nervös när de skulle börja med minus, men han kämpade på. Och läraren hjälpte honom och han förstod hur det fungerade. Peter lär sig att det är okej att ställa frågor, att prova sånt man inte kan och att inte ge upp så fort det blir svårt. Det här är Sandra. När hon började förskoleklass blev hon förvånad över att de andra inte kunde läsa. Sandra lär sig snabbt, utan större besvär. Hon blir färdig först med alla uppgifter. Sandras föräldrar är glada och stolta över sin dotters framsteg. I andra klass förstår Sandra att hon inte behöver anstränga sig alls för att lärare och föräldrar ska vara nöjda. För Peter ökar svårighetsgraden i skolan successivt. Han vet att han till slut lär sig om han övar, att han kan be om hjälp och han är inte rädd för att pröva även om han är osäker. Under tiden klarar sig Sandra utan att anstränga sig alls. Hon hinner komma till gymnasiet innan hon möter ämnen och uppgifter hon inte förstår. Sandra har lärt sig att saker är lätta att förstå. Hon har aldrig behövt öva för att lära sig. Lärare och föräldrar blir bekymrade för att Sandra inte längre gör bra ifrån sig i skolan. De förstår inte hur någon som är så duktig bara kan tröttna och ge upp så snabbt. Sandra börjar undra vad det är för fel på henne. Hon har aldrig behövt be om hjälp. Hon börjar misstro sig själv. Sandra lärde sig aldrig att det är okej att göra fel och att bra resultat kan komma efter en tids övning. Hon lärde sig aldrig hur man lär sig och att tackla något som är svårt. Alla barn har, enligt lag, rätt att nå sin fulla potential i skolan. Det vinner alla på. Det vinner alla på.